Hej allesammans och välkomna tillbaka till en testa nytt smink. Idag ska vi bland annat swatcha alla Glossiers nya Ultra Lips. Jag har fått dem i PR och de är så fina. Jag har fått hem mina penslar som jag köpte från Spectrum. Det här är med makeupartisten och influencern Katie Jane Hugh. Jag vet inte riktigt hur man uttalar hennes namn, men hon är i alla fall fantastisk och hon har släppt ett borstkit. De penslarna ska vi testa idag. Jag har lite nyheter från Oskia. Jag har de här två. Jag har redan bestämt mig för en lila nu då, men jag tog fram båda. Två nya fina paletter ifrån LA Girl och massor utav annat än ni foundation ifrån Makeup Forever. Så, jag hoppas att ni är taggade. Låt oss hoppa in. Jag har ingen ögonskuggsbas och vi ska hoppa rakt in på den lila ögonskuggan som ni strax ska få se. Så jag lägger bara min ögonskuggsbas och sen hoppar vi in. Okej, låt oss börja då. Jag har som sagt lagt ögonskuggsbas. Det är ju den vanliga som jag alltid använder. Det är P. Louise Eyeshadow Base. Det här är alltså LA Girls två senaste paletter. Jag har köpt dem här på Lyko. Jag har redan bestämt mig för att ta den här lila för att jag tog på en lila tröja helt slumpartat. Men kolla vad den är fin. De två tidigare paletterna som de släppte i det här formatet förra året är ju två av mina absoluta favoritpaletter av all time. De är fantastiskt bra budgetpaletter. Jag tror inte att de var limited edition, så hittar jag dem så kan jag länka dem här ner. Men de är så himla bra. Och det här är då den mer neutrala, varma varianten. Men jag ska som sagt då använda den lila. Och de här heter då LA Girl Break Free Eyeshadow Palette. Så låt oss break free för fan. Och jag hatar också när namnen står bara på den här flumsen i flumsen. Det gör mig ledsen. Jag börjar med en 409 ifrån Hiccup och en liten, gud jag vet inte ens vilken skugga jag ska ha. Ingen av de här lila kommer matcha riktigt den här lila tröjan, but it doesn't matter. Jag tror att jag börjar med den här. Typ lite mer rosa lila skuggan. Och klappar den på min inre och yttre del av ögat. Sen går jag direkt in med en stor fluffig pensel och lite av samma och fluffar kanterna lite grann. Den här är så himla pigmenterad och ser ut att lägga sig jättefint på ögat och ser också ut att blända riktigt fint. I am very impressed by this. Alltså de här paletterna som sagt ifrån som de släppte förra året. Mwah. Alltså jag har använt dem helt vansinnigt mycket. De är så himla bra. Så jag är verkligen imponerad utav LA Girls formula överlag. Alltså det är verkligen galet bra kvalitet på skuggorna. När jag har fokuserat på inre och yttre delen och givetvis mjukat upp den här upp till, för att jag vill ju inte att det ska vara alldeles för hårt, så kommer jag gå in med den här lite kallare, ljusa lilan som förhoppningsvis matchar min topp lite bättre. Och ska vi se, oh, lite mer pudrig. Så jag får slå av lite grann. Och sen så kör jag rakt över det här. Det gör ingenting att ramla ner på kinderna. För att jag har ju ändå inte gjort någon ögonskuggsbas än. Och jag får jätteofta frågan, spelar det någon roll om du gör ögonen eller basen först? Absolut inte. Gör det som du tycker passar bra. Jag tycker om att göra ögonen först för jag behöver inte vara lika försiktig. Det kan ramla ner, jag behöver bara svepa bort och ut genom dörren. Båda de två matta skuggorna, jättefina, verkligen, bländar jättefint, jättepigmenterade, det blir inte fläckiga på något vis. Nu ska vi skära ut ett half cut crease och det gör jag med en platt pensel och lite ögonskuggsbas. Man kan också använda sin concealer om man vill det, desto bättre skugga, desto mindre bas behöver du. Men det brukar vara lättast att göra någon typ av bas för ett mer strukturerat half, eller halo eye menar jag, förlåt. Så jag tar helt enkelt en platt och skär ut en fin form. Och så blir det då. Det behöver som sagt inte vara perfekt, men jag vill att det ska vara något sån här jämnt på båda sidorna. Jag tror att jag vill använda den här, för den här matchar liksom min tröja lite mer. Men jag skulle vilja ha två stycken, kanske den här och den här då. Så att det blir två, eller kanske den här. Gud, de här är så himliga, smöriga och fina. Jag tror att jag använder den här mörkaste här nere och den här ljusare lila här, och de är verkligen helt galet pigmented, I'm so excited nu. Alltså jag älskar verkligen. Nu har jag glömt bort kittet. Jävla skit hörni. Jag blev så distraherad av den här paletten. Det gör inget. Jag vill testa den här, prata om den. Det här kittet då, okej, förlåt. Jag pausar allting en liten stund. Det här kittet då är alltså ifrån märket Spectrum Collections eller Spectrum Brushes. Jag vet inte vilka de heter just nu. Och det här är själva kartongen då. Och det är alltså Katie Jane Hugh som har tagit ut de här. Jag har haft de här öppnade nu och tvättat dem. Jag har inte använt dem. De kommer i det här jättefina skalet och också den här superfina handduken som du kan använda för att tvätta penslarna på. Men alltså de här är så himla fina. Jag tror inte att jag kan tala för det. De här penslarna, det är 25 stycken och de
kostar 2000 kronor precis. Och de här är så himla fina. Det finns några penslar som jag skulle vilja visa er, som jag är extra taggad på. Det är, jag ska se vad jag håller dem. Det är bland annat den här som är nummer 08. Den kommer vara jättebra, tror jag, att lägga concealer, puder etc. Superfin. Så den är jag taggad på, den största penseln. Det här är nummer 01, den är ganska hårt packad. Jag tror att man blir bra med puder. Jag tror att den skulle kunna gå bra till contour etc. Den stora fluffiga till ögonen, nummer 10, är jag också taggad på. Den här är jag taggad på. Det här är en helt rak som man kan skugga under ögat, skära ut eyeliner, massa detaljarbete. Det är nummer 09. Och sen ska vi bara hitta den sista som jag är sådär överdrivet extra taggad på. Och det här är nummer 11 som platt pensel. Och den här nu, nummer 11 tar jag här nu och går bara in med den här igen, för jag har inte gjort det än. Med den ljusare lila. Och smörar in kanten lite grann innan vi går in med skimmerna. Oh, den här är så mjuk. De är slutsålda just nu, de här penslarna. Jag lyckades köpa dem på andra restocken. Gud, den här är så himla mjuk. Jag fick inte tag i första, men andra restocken. Så nice. Som sagt, jag skulle ju använt alla de här penslarna idag givetvis. I'm so sorry, stupid. Men det gör ingenting, det löser sig. Jag ska nu ha en platt pensel till skimmerna. Och då har jag lite olika alternativ. Jag ska visa er de olika alternativen som jag har. Jag tror att jag ska använda den här, tror jag. Den här är lite mer som en läpppensel, alltså lite mer skarp. Hade varit perfekt till cut crease-delen. Den här är också lite mer fluffig. Det här är nummer 12. Den som jag pratade om nyss är 14. Men jag tror att jag tar den här. Det här är nummer 20 som är en platt pensel. Och så tar jag då först den här. Låt oss se. Okej. Och så lägger jag det lite i ytterkant. Åh jävla, vilket fint skimmer. Oj då. Det här är definitivt sån här skimmer som funkar allra allra bäst med fingrarna. Men när jag ska ha det på ett så specifikt område så här, så kan jag inte det när jag har de här naglarna på mig. Så man får ta lite grann i taget och pressa på. Men kolla vad galet skimmer. Den här penseln är också perfekt storlek. Så himla fint. Vi ska se här. Det var ju tråkigt att jag glömde bort penslarna lite i början. I'm so sorry. Men jag kommer att använda de här penslarna jättemycket mer. Jag lovar er. Men den här skuggan är jättefin. Den är ganska liten, den här skimriga. Eller platta penseln, förlåt. Men det plockar ju upp produkten jättebra. Till och med sån här skugga som är ganska svår att plocka upp. Som sagt, om man gör så här, kolla. Så blir det direkt bländaren ut på ett helt annat sätt. Jag hoppas i alla fall att ni ser det när man har använder fingret. Men som sagt, det går inte på såna här små ytor. Jag har för tjocka fingrar och för långa naglar. Sen går jag då in med den här, som är den ljusare lilan. Ska vi se. Mitt på locket. Oj, vad fin. Oj, oj, oj. Okej, om ni gillar de här typer av tonerna så måste ni ha den här paletten. Den är helt vansinnig. Jag gör klart det här ögat så att jag sen kan gå tillbaka till, eller liksom snabbspola lite. Jag tar lite mer av den matta ögonskuggan och bländar ut kanten längst ut så att det ändå syns att det är ett halo eye liksom. Då liksom glider det in lite grann, men oh my god. Den här penseln är för övrigt drömmig. Gud, de är så himla mjuka. Men de är inte så mjuka att de inte plockar upp produkt. Det kan vara ett litet problem när någonting blir så mjukt att det nästan blir lite för mjukt. Spectrum är veganska och helt cruelty free också, kan ju vara värt att nämna. Men jag gör det andra ögat också och så får vi se hur det ser ut. Okej, jag använde också för övrigt den här då som är nummer 10 och mjukade bort kanterna lite nu när jag liksom är färdig. Alltså de här är helt galet mjuka, I'm very excited. Men jag är ju mest taggad över ansiktspenslarna måste jag ändå säga. Så att det inte är hela världen att jag missade. Men det var synd att jag inte tänkte på det redan från start. Man är ju tankspridd, det är så varmt idag så vi får väl skylla på det då. Men alltså, älskar ögonskuggspaletten, den får fullt poäng. Jag har en eyeliner också. Det här är Beauty Act's One Stroke Liquid Ink Eyeliner i Glossy Black. Och den tänkte jag att vi också testar på. Det är alltså en sån här dip eyeliner. Ser ut att vara en ganska böjbar liten ände. I really like that. Så låt oss lägga på en liten eyeliner. Jag är ju inte världens eyeliner person, men jag tänkte att det kunde vara kul. Så det jag brukar göra är att jag följer vaggan av ögat uppåt, där jag vill ha den. Den var väldigt rinnig, kan jag säga på en gång.
ska se om den håller sig inom de fina linjerna. Men när jag har dragit bara rakt upp och ner, så följer jag tillbaka vaggan. Och jag vet att det ser ut som att det går helt galet fort. Och det gör det också, för att jag har gjort, och dreglade nästan. Jag kunde tydligen inte göra tre saker samtidigt. Eyeliner, prata och behålla salivet i min mun. Men jag har ju liksom gjort eyeliner miljarder gånger typ. På mig själv och på alla andra etc. Så jag fyller bara i där. Den är ju jävligt pigmenterad alltså. Väldigt, väldigt enkel att jobba med. Som sagt, jag är inte världens big fan av att den är lite glossy, men jag tänkte att det kunde vara lite kul. Så jag, ja, jag tycker att det blir fint. I really like a strong wing ändå. Det tycker jag är så fint. Jag har ingenting mer till ögonen, utan jag sätter på mig bara lite vattenfast mascara, för jag ska ge mig ut i värmen snart. Och mascara, ja, nej, lösögonfransar givetvis. Och sen fortsätter vi med basen. Så, nu är jag tillbaka. Jag satte på ett par fransar och jag använde som ganska vanligt. Det här är Felicia Avecliffs collab med Duff Lashes, deras 90s kid. Jag älskar de här, jag tycker de är skitfina. Nu fortsätter vi med basen, hörni. Jag har så mycket roligt att testa här framöver. Det första är... Det första är att jag ska öppna ett läppbalsam. Det här är från märket Frank Body. Och det är ett, de har krämer, de har massa gott. Och det här är alltså då till läpparna. Och den här... har jag velat öppna nu flera dagar, men jag tänkte jag väntar med det till en liten video. Den är så himla fin, den har fått helt galet bra recension. Det är alltså ett lip balm och den har super mycket härliga små ingredienser i sig. Så den här ska vi testa. Den är tjock. Allt det där kan inte jag ha. Får göra mig om lite här. Åh, den är... Den luktar ingenting. Jag trodde att den skulle ha en godare doft eller så, för att det är någonting som Frank Body verkligen brukar ha. Sen ser jag till att det inte är någonting runt läpparna nu, för att jag ska sminka basen. Okej, ett väldigt, väldigt tjockt läppbalsam. Smakar ingenting, doftar ingenting. I'm mycket, det står only tested on babes. I like that. Jag återkommer vad jag tycker om lilla Frank Body. Jag ville bara visa upp den, för att den här har fått så sjukt bra betyg. Nu, den här har alla på hela internet och typ snackat om på senaste. Det här är från märket Herborian. Det här är deras Skin Hero med ginseng. Det här är alltså typ som en primer slash perfector slash jag vet inte vad. Jag har googlat lite och jag tror att jag ska använda den här som en primer. Den ser alltså ut så här, och det står så här på den: Skin Hero, instant perfect looking, bare skin, more beautiful with every day. Den är silikonfri, den har ingen färg i sig, och den ska hjälpa till att huden blir mer, mindre textur etc. över tid. Men jag tänker helt enkelt testa den här som en primer då, under foundationen som jag ska testa. Jag tryckte ut lite mer än två pumps. Låt oss se hur jag upplever den här. Jag har sett många i det här pressutskicket, för det var, jag har fått den här i press, och det är många av mina bekanta som också fått den här i press. De har använt den här då under deras BB och CC cream som är extremt populära, och jag tänkte att jag skulle göra någon typ av liten video med dem, men de har jag testat många gånger. Den här luktar jättegott. Den har jag testat många, många gånger. Jag har gått igenom faktiskt flera stycken tuber, och det är ganska ovanligt för att vara mig. Så vill ni ha en lättare färgad dag, alltså jag har en fin här som gör så jävla ont, precis här, som ett horn, då är BB cream och CC creamen ifrån Herborian fantastisk, om ni kan hitta en bra färg nog, vilket jag hoppas. Okej, den luktar ganska mycket, ganska gott, härlig konsistens, känns inte, det stod att den var silikonfri, så den känns inte heller silikonig. Jag har en fin lyster utan att vara, vad ska man säga, glansig. Det blir lite lamporna givetvis, men jag ser väldigt fräsch ut. Jag kan verkligen förstå varför man skulle gilla den här om man inte vill ha någon basmakeup. Kan också tänka mig att det här skulle vara ett jättebra alternativ om man vill ha den här på huden och sen bara spottäcka ungefär under ögonen, du vet, om man har någon finne som den här och så, med concealer eller så. Superfin, det ska bli kul. Jag ska testa den här lite mer och så återkommer jag. Det här är en sån här grej som sagt som jag inte kan testa så mycket i video egentligen, men jag kan inte göra specifika videor på allt, och jag vill gärna visa den. Men den känns really nice.
Det här är en av de sakerna som jag är mest taggad på. Jag hoppas nu inte, för nu har jag varit lite ute i solen några dagar, att den här inte har blivit för ljus eller för mörk eller så, ni fattar. Det här är Makeup Forever's senaste foundation som heter Watertone. Och det här är alltså deras Skin Perfecting Fresh Foundation. Och den har kommit med en liten svamp. Jag ska applicera den både med svampen och borste, tänkte jag, för jag vill gärna testa ifrån Katie J. Vad fan? Du brukar ha en liten... Nu vet jag vad jag sa för någonting. Det är alldeles för varmt här inne för att jag ska orka göra flera saker samtidigt då. Men jag vill gärna använda ifrån KJH-kittet ifrån Spectrum. Så vill jag också använda pensel. Men jag ska se, oh, den här är så mjuk. Jag gillar färgen, eller det gör jag också, men jag gillar formen. Den är platt i rumpan och så är den här typiska att man kommer åt överallt. Really good. Jag ska gå och blöta den och ska vi se hur den känns. Okej, den här svampen blev helt enorm verkligen. I'm really excited about this. Jag vill bara säga att den här känns i texturmässigt nu, den här skitig och inte blöt. Precis som Kaja svampen. Undrar om det här är nästa generation av beauty blender, för den här känns helt magisk. Och den här är som sagt så himla stor. I'm very excited. Men det blir som ett litet tillägg, för att jag vill ju då fokusera lite på borstarna ifrån Spectrum. Men jag tar ut lite här nu på handen. Oh, den här färgen kan nog bli bra om ett par veckor till. Men det blir jättebra idag. Jag ska inte direkt... Nu ska vi se vilken pensel jag ska använda. Jag tror att jag tar den här. Det här är nummer 04. Den är snedskuren och så har den en duofiber så att några strån är lite längre. Okej, den är definitivt lite för mörk för mig. Hellre det än lite för ljus, tycker jag. Speciellt jag som tycker att jag inte har så jättefin hud just nu. Gud, jag älskar den här penseln. Det här är typ mer, det blir som en stippling brush som ni ser. Spännande. Den här foundationen doftar väldigt mycket, men gud vad lätt den är. Otroligt lätt konsistens. Penseln är fantastisk. Alltså verkligen löjligt fantastisk. Det är verkligen en waterweight foundation. Alltså den är så himla lätt. Inga konstigheter. Jag gillar också storleken på den här penseln jättemycket. Jäkla shit, hörni. Det här kan man definitivt stippla in, men jag tror att den här foundationen är verkligen gjord för en svamp. Jag ska se vad som händer direkt om jag går över. Jag skulle säga, jag läste om den här foundationen, jag har ju fått det som ett pamflet med när jag fick den här hem. Gud, den här svampen är magisk. Yes, Makeup Forever! Det här måste vara en av de lättaste foundationen som jag någonsin har testat. Alltså den känns 0% på huden. Alltså det känns som att jag bara går över med en blöt beauty blender, ingen produkt på, ingenting. Den här svampen sjunker verkligen, eller alltså den tar inte upp någon produkt typ. Utan den ligger bara precis på ytan, den är så himla mjuk. Så himla lättsam. Nej men alltså jag har verkligen aldrig, tror jag, testat en foundation som är lika tunn som den här är. Alltså den är mycket, mycket tunnare än till exempel Pat McGrath eller Face and Body från MAC, som ändå är kända för att vara super, super lätta och tunna foundations. Finishen är mattare än vad jag trodde att den skulle vara. Färgen är ganska bra på mig. Som sagt, inte när jag är som alla ljusast. Det här är vad jag antar då är Y315, men den kom ju liksom som i ett, den kom inte i en kartong, utan den kom som i ett PR-bud liksom. Så kan inte svara på exakt om det är helt rätt. I'm sorry, jag ska dubbelkolla det efteråt och försöka komma på det i beskrivningen om jag har ångrat mig angående färgen. Jag ska se här bara om den går att täcka upp, inte för att jag behöver mer täckning. Jag skulle säga att ett tunt lager med en svamp gav mig ungefär medium täckning. Det här är, den går definitivt att bygga upp. Men alltså gud, det här är löjligt, den syns inte på min hud. Och då har jag som sagt ändå ganska mycket både textur just nu, lite finnar, jag ska precis ha mens. Jag tycker att jag säger det i varje video. Jag ska precis ha mens, jag har precis haft mens, jag har PMS nu, bla bla bla. Det är alltid någonting med cykeln, hörni, men det är som det. Den sitter så fint på huden och den är så himla lätt. Jag har inte dragit upp den under ögat då. Och jag tror att jag bländat den klart överallt, men jag vill verkligen att ni ska se, jag ska gå och kolla lite närmare sen. Alltså den har en jättefin textur, alltså den känns inte på huden. Alltså överhuvudtaget. Men nu undrar jag dock, får jag en allergisk reaktion för den här? Nej, jag var så här röd innan, va? Jag blir lite orolig nu, det känns ingenting.
Jag blev inte varm, ingenting, men... Jo, kolla. Någonting händer med foundationen. Lägg av. Jag lägger lite nu bara i mitt armväck. Jo men gud, kolla vad röd det blir. Okej, jag ska gå och tvätta av den här så ska vi se hur det är. Oh my god. Jag ser ut som en tomat. Kolla skillnaden mot min hand. Det är väldigt länge sedan jag fick en allergisk reaktion från en makeup-produkt. Men det är helt klart Makeup Forever Foundation, för att jag fick lika ont i armväcket och sådär. Den tog jag bort mycket snabbare så det blev inte rött på det sättet. Men jo vars, en är ju fin kan man ju säga. Jag älskade i alla fall svampen. Här är en sida då med inte foundation på som jag kan kyla mig lite med. Åh, oh, it is what it is. Nu har jag, nu får jag ta en break på några timmar. Sen kommer jag att lägga bara lite vanlig, vad heter det? Lite vanligt bas när det röda liksom har lagt sig om någon timme. Så att vi kan fortsätta testa resten av produkterna. Det finns jättemycket fint kul kvar här som jag vill hinna testa. Men jag kan inte lägga någonting direkt uppe på det här utan vi får avvakta lite tills det har slutat klia. Så jag har tagit allergitablett och sådär. Det är vad det är. Han kan inte tåla allting. Synd, för att den här var verkligen helt sjukt, sjukt fin på huden. Men... I'm never gonna use that again. Det är inte Makeup Forever's fel. Man kan vara allergisk mot allting, man kan vara känslig mot allting. It was just a very long time ago for me. Yes. Bra. Hej på er, nu har det gått typ, ja, några timmar sen jag spelade in förra. Min rodan har nästan lagt sig. Jag har tagit på mig ett tunt lager med foundation nu. Jag använde Clarins Skin Illusion. Det tog kanske 2 timmar typ innan rodan hade lagt sig. Då är jag lite röd på mina... stora rodnadsområden sen tidigare liksom. Låt oss fortsätta, jag har en concealer här ifrån Dollface. Jävla dramatisk dag hörni. Det här är Cream Flex Concealer i Stretch It Out. Och det är en brightener och jag har inte ens... Ah, on. Kan jag vara bra att starta den? Ska vi se, nej, off. Hur vet jag om du är på eller på? Ska vi se. Jag har redan bytt kläder 2 gånger idag för att jag har skitat ner dem jag hade på mig. Det kommer ju ingenting. Men gud, det händer ju ingenting. Du vet, den här jävla dagen. Hela det här livet, hörni. Vadå on? Nu kommer det lite jävla produkt. Det går så jävla dåligt idag nu, hörni. Åh. Oh. Okej, brightener var jätte... gul, eller rosa. Det var alltså inte en full on concealer. Okej, då tar jag bara lite grann där jag är som allra mörkast under ögonen. Jag behöver inte jättemycket täckning, så det blir bra. Jag har tvättat den här svampen för övrigt helt mellan Makeup Forever. Och jävlar vad uppljusande. Den här typen av rosa eller laxrosa concealer är jättebra när man har mörka ringar. Nu är mina mörka ringar faktiskt inte så farliga just nu. Men det blir nog nice tror jag. Jädrans vad uppljusande. Jag blandar ner det bara lite grann i resten av ansiktet. Så att du får en jämn ljushet under hela, eller i hela T-zonen. Så att det inte bara blir ljus under ögonen utan så. Holy. Den hade hög täckning alltså, det finns ingenting där som, det finns ingenting där som syns igenom överhuvudtaget, helt galet. Okej, okay. Dollface, I see you. Vi får väl se hur den där känns när jag sätter den. Men jag ska inte sätta en för att jag har ytterligare 2 stycken krämprodukter. Jag tänkte att vi skulle testa den här, det här är... Och jag vet inte riktigt, men jag tänker testa. Det här är från märket Oska. De har släppt en Nutri-Bronze Adaptive Sheer Tinted Serum. Och jag har sett människor på Instagram använda den här som en bronzer. Det här ska alltså vara en hybrid mellan makeup och hudvård. Och det tycker jag alltid är lika svårt. Men om man tittar på färgen, ja, så tror jag, och den heter ju liksom Nutri-Bronze. Så tror jag och hoppas att den här kommer att funka som en bronzer. Det står i alla fall att den har bakuchol, vitamin E, prebiotics och peptides. Shake before use. I have done this. Så jag hoppas att den här kommer funka som bronzer, men allt annat går åt helvete idag. Så det kan väl det här också göra kanske. Tar ut lite här på min hand. Det stod också att den var sheer. So we'll see.
Den är väldigt, väldigt neutral i tonen. Den ser nästan lite bajsbrun när man applicerar den. Den var fin. Sen tar jag sidan utav svampen bara. Oj, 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 vilken fin färg. Och den har jättemycket lyster i sig. Kolla sidan. Okej, det här kommer funka alldeles utmärkt. Yes! Jag behövde en win, alltså. Den här concealern ser galen ut. Och den här, alltså. Shit. Vad fin. Jag är så glad när jag får för mig att testa de här sakerna som alla pratar om på Instagram ibland. För att det är så himla mycket roligt. Och kolla bara vilken lyster. Färgen är verkligen neutral. Den är inte varm, den är inte kall. Den ser nästan lite grön ut så här i flaskan om ni ser undertonen. Men det är för att den har den här glow. Jag ska testa att ta lite här direkt på svampen och se vad som händer. Jo då. Den har nästan lite glowpartiklar i sig, eller den har glowpartiklar i sig. Men den ser inte glittrig ut på något vis. Girl, yes. Så som sagt, det här är mitt tredje outfitbyte på dagen. Men eftersom jag har lila så försökte hitta någonting mer nu som var lite lila. Den är lite, lite smutsig, för jag använde den här om dagen och tog inte av med den så bra vid sminket tydligen. Men nu är det som det är, ni får vara med i verkligheten hörni. Men alltså, wow. Okej, det här är det finaste jag sett i mitt liv. Vad i? Jag har ännu mer krämprodukter, det här är också ifrån märket Dollface. Det här är deras Pillow Perfect Gel Cushion Blush. Och det här är Pillow Talk och Nudie. Jag funderar på om jag bara ska vara så... jag ska ta ut lite grann av båda. Okej, Nudie är extremt neutral, nästan lite bronsig på min hudton. Och Pillow Talk är en rosa trä. Ja, en baby pink. Så jag tror att jag gör så här. Jag tror jag... Vi behöver inte allt det här kan jag säga. Jag tror att den här färgen kommer passa mig bäst. Kolla bara. Okej. I'm very extra today. Alltså den här, vilken video hörni. Kolla vad fort den bländade in i det här. Oh my god, my skin. Jag var lite rädd för rodnaden idag. För att jag var rädd att det skulle dra fram det lilla röda under liksom. Men jag ville så gärna spela in den här videon klart så att jag slapp att spela om den imorgon. Alltså kolla. Okej, man behövde så lite produkt utav den här gelkursen, chopala, vad hette den då? Doll Face Pillow Perfect Gel Cushion Blush. Alltså wow. Jag är väldigt, väldigt ljus upp under ögat. It's fine, det kommer lösa till sig när jag sätter lite, lite där. Men min bas är liksom... Alltså jag säger bara, jag vet inte ens om jag sa det, men jag har ju skin illusionen på med de här ihop. Alltså det är, min hud är sickening just nu. Sickening. Sick, sick, sick. Vi ska såklart ha lite puder och jag tänkte att jag skulle testa Beauty Blenders senaste släpp. Och det här är deras Bounce Powder, jag har den i färgen Buff. Och den ser ut så här. Och det här är också ett lystergivande puder. Eller det är i alla fall inte helt matt. Oh, här flög det upp trots att den inte var öppnad. Det är ju massa puder här. Men jag skulle vilja ha bort den här. Oj, oj, oj. Den här har läckt liksom. Så det är lite puder här. Oj, vad mycket lyster i den. Jag fick lite på handen nu. Den här tror inte jag kommer vara så nice att sätta under ögonen med. För den har, ja, kanske. Den har sjukt mycket lyster i sig. Ser inte ut att vara något glitter eller så. Men ser ut att ha väldigt mycket lyster i sig. Låt oss testa. Och nu ska jag ta en pensel ur det här kittet. Jag tror att jag tar en av de här små. Nej, jag tror att jag tar den här. Den här tror jag. Det här är C2 som man ska ha här under dag. Så först tar jag svampen. Lite, lite puder som jag har jobbat in i penseln då. Och trycker in. Jag hoppas nästan att den här är lite mörkare öra. Den mörkar ner den här brightener lite, alltså den var lite väl mycket brightening för mig. Men för er som gillar ett löjligt uppljusat underöga, då skulle ni gilla den där eye brightener ifrån Dollface. Så nu när jag vet hur den är, då kommer jag definitivt att använda den med lite mindre utav den bara. Men alltså, det här... Vad är det här liksom? Beauty Blender, what? Jag älskar ju både concealern och foundationen ifrån Beauty Blender. Och det här blir ju ett jättetrevligt tillskott verkligen. Det är inget glitter eller skimmer i den.
men det sätter inte heller ner helt matt, vilket jag verkligen tycker om. This is not a good, this is a really good brush as well. Och det här var inte en besvikelse, jag blev lite rädd att den var så himla skimrig när man liksom tryckte på den på en yta så här. Men not too shabby. Jag gör klart mina underögon och det kommer jag göra med KJH:s penslar, men jag spolar lite så får ni se den när det är klart. Sen ska vi ha en liten highlighter på det, och jag kan för övrigt säga att den här penseln var allting som jag drömde av. Den här långa, den här passar perfekt att sota under ögonen med. Vilket jävla skämt. Det här är i alla fall Physicians Formula Murru Murru Butter Highlighter. Och jag har haft en sån här när de lanserades, men den var alldeles för mörk så jag hann liksom aldrig att bilda min uppfattning. Så när jag var i Stockholm sist, de har bytt förpackningarna, okej. Så här såg de inte ut när de släpptes. Den som jag har är i en, det är lite så här lim här. Inte ett skruvlock utan ett lock. Spännande. Jag tror att jag tar den här ifrån KJH. Det här är som en rosa shimmer. Kolla. Lägg av. Det här passar perfekt till ögonen. Alltså lägg av, som att jag behövde mer glow. Alltså den här penseln är också allting som jag vill att den ska vara. Jag är så löjligt imponerad utav borstsättet hittills. Så det finns inte, men alltså kolla den här highlighten. Alltså jag ser beaming ut. I look ridiculous, but I love it. Alltså den här är så himla fin. Min bas just nu ser helt galen ut. Ni skulle älska den här löjligt mycket. Jag har en setting spray från Wet n Wild. Det här är deras Natural Finish setting spray. Den är inte stor. Den är verkligen inte stor. 45 ml bara, men väldigt smidig. Och jag tror aldrig att jag testat en setting spray från Wet n Wild. Gud vilken intensiv spray. Oj, jag tog ner hela lamporna. Oh, verkligen en intensiv spray. Men den kändes väldigt bra. Det kom dock väldigt mycket, så jag flexar ut en sån här och viftar mig färdig. Och nu ska vi komma till någonting som jag är så orimligt taggad på. Det här är Glossiers nya Ultra Lip. Här är ett par läppar. Och här är då, nu ska vi se, alla deras färger. Och jag tänkte nu, jag ska alldeles snart berätta vad jag tycker om dem, jag har inte hunnit testa dem än, att vi ska swatcha samtliga färger. Och så ska vi se vilken färg som jag tyckte var passade bäst till det här. Men det är alltså 9 färger om jag inte missminner, men här sticker de fram lite grann. Och så får ni se alla här framåt, så jag slänger lite musik över det så får vi se hur de ser ut. Färger på de här nya Glossier då. Och jag valde nu den som jag på mig nu. Och då är de lite röda för att jag liksom skrubbat av och på. Det här är Ember, skitfin. Alltså de kändes verkligen sjukt bra. Verkligen sån här återfuktande formula som ger en sheer wash of color. Jag gillade typ alla färgerna, det ska bli så himla roligt att använda dem mer. Men det var dagens video. Väldigt dramatisk, min hud känns som sagt bra nu, men väldigt dramatisk. Jag är helt övertygad om att jag kommer vara känslig i min hud några dagar, så nu får jag chilla lite, men det var super mycket roligt i den här videon som jag taggade över. Jag måste säga typ att krämprodukterna här framåt slutet, så himla bra verkligen. Jag skulle egentligen säga concealer, men det var väldigt mycket som var roligt där. Men jag hade skippat, om jag var ni, watertonen från Make Up For Ever. För att onekligen så funkar det inget bra. Älskade ögonskuggan, älskade eyelinern. I'm very impressed. Do you like purple? Do you tell me? Vad är ni mest sugna på att testa efter den här videon? Glöm inte bort att lämna en liten kommentar. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!